4, gli exempel på två talibrock form som ger summan 9 åttondelar. Så har vi summan. Kan vi ha. Summan är 9 åttondelar. Så kan ni ha 7 åttondelar och 2 åttondelar. Men den här kan ni förkorta med 2. Så får vi 7 åttondelar adderar med en fjärdedel. Kan man inte använda den? Vill ni 5 åttondelar adderar med 4 åttondelar. Den här kan man förkorta till 5 åttondelar adderar med en halv. Så jag har gett två stycken nu. Ni får tänka på andra. Så har vi den andra nu då. B. Produkten blir 9 åttondelar. Så har vi 3. Fjärdedelar multiplicerar med 3. Halv. Det kan vara. Jag tror det är bara den som vi kan. Därför 9 är det bara 9 då. 9. Eller 9 fjärdedelar. Det placerar med en halv. Där också det. Ja, just det. Det går bra också. Det är bara de som vi kan använda.